Ja, sí. Vale. A tu one nice. Un poco. Det här är lite risky. Fortsätt till oss. Fan, han klarar sig lugnt. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej, det är till oss. Nice. Slack! Det är folk i tegelhuset längst ner. Ja, precis så gick det nu. Spräng dem. Spräng! Baksida. En knockad. Bra. Jag såg bara han. Skjut på. Den är stann ut på oss nu, var han va? Ja. Nej, okej. Han har en skott till shotgun. Nej. Ja, 11 har jag bara. Ja, okej, jag får lite, ja, 0. Har du några sniperskott? 18. Oj, då hoppar du bara en. Use them well. Säkert man missar alla. Eller träffa alla huvudet. Eller det, eller det. Fan vad jag laggar. Ja, jag laggar jag faktiskt. Jag kände med det, jag tänkte bara hinna. Ni kan vara... Ja, men det är bara servern i alla fall. Ja. Säkert Brasil eller någonting. Det är folk där uppe. Kom bakom det här ju. Minst två. Kom en från ringen nu va? Jag får en ringa. En, ja, max för torna. Ja, härligt. Varför jag göra inget? Jag får sitta här i bakgrunden inte se. South springer deras polar förmodligen. Ja, jag ser han. Ja, oh, nice. Ja, han står stilla. Nej, tar du min? Du hade knappt träffat det. Han var stil däremot. Det kan jag definitivt erkänna. Du ska inte snacka om stil. Vi måste springa som fasiken nu, boys. Ja. Eller, det är rätt lugnt. 40 sekunder. Är det någon som vill ha en hunter rifle så har jag en extra. Kan du carrya den eller en ska? Ja, jag tar med den, jag tar med den. Nice. Eller ska jag dual-wielda de rackarna? Kör! Boom, boom! Jumbo, spring till vänster om berget. Bara så vi går i samlad trupp, Bajse. Jag lägger den här snagel. Vad det nu är för jävla namn. Låter snagels. Man hade det på LOL först som började alltså. Bara, vad fan ska jag heta? Bara, vad fan, snagel. Snagel heter du ju med. Ja, jag vet, men apostrofen bara var... Tog det bara för att det skulle vara coolt. Se solar ut. Snagel eller vad? Snagel, snagel. Snagel. Kommer ett dropp här borta, Jumbo. Ja, på väg mot det. Nice. Tog du impulse grenade sen? Jag. Ja, ja, snagel. Snagge, snagel, inte snagel, snagel. Här, snagel. Din hunter rifle ligger här. Är folk här? Chilla, vi är jättelångt bort alltså. Är ni nog? Jag har en shield som du kan ta sen där om du... Ja, eller Jumbo kan ta den. Jumbo, menar jag. Jag har egna sköldar nu. Ja, tar du Launa? Nej, nej, någon annan kan ta den. Vill du ha impulsen, Jumbo? Ja.
Ja, jag hade inte tänkt att sno. Man vet aldrig med dig. Därför jag frågade. Men det är killen var på el och de bygger typ 120 bort. 120-105. Bygger de upp en gamm. Fast det är inte de utanför. De är i skogen. Jag är kung. Snart kommer jag bli sniper. Är någon närmast här med eller? Ja. Jag vet inte. Nej. De skjuter ju sönder här skyddet efter en sekund. Fast det kommer en jävligt nära en paps. En till knockade borta. En vitär där han låg som satan. Tänk på att han är utanför nu. Du är inte sugen att plocka med den kanske. Nej just det. Död. Nice. Bra grabbar. Kom igen. Ja, på väg. Ja, det är lugnt. Åh, bakom, skjut på mig. Såklart. Typ 165. Åh! Det är bara peppra. Han är träffat tre gånger, han har sköld. Ja, han är låg, han har ingen sköld i alla fall. Härligt. Nice, bockar han. Han tog långt där. Pull! Pull! Han tar en till launchpad. What the hell? Va? Och du bara studsar efter. Han vill överleva. Ja, så gör jag. West där uppe, ja. Eller det var kan man säga. Jag är bakom dig, Jumbo. Jag dödar han. Nice, bra jobbat. Jag bara såg dig studsa efter. Sen står de och jump här där borta vid Salty nu med. Nej, han lyckades! Han klarade det precis! Så ni hoppet? Eller? Aj, va? De bygger en där borta. Oj. Skjuts under rampen, de är uppe fortfarande. Han är död. Men går inte skotten fram, eller? Jag vet inte. Någon som... Ut från berget nu till oss. Nu åkte han. Tack! Äntligen! Den Larsbäda heter ni. Har ni så jäkla mycket ammo, alltså? Ja, behöver du? Ja, fan, jag har 80. Den är bakom det kastet typ. Jag har lika mycket till. Ja, typ. Jag tänkte att han hade slut. Ligger typ två legendarer skars här. Let go. Nej, så han är under han. Ja, det var en bakom också. Härligt. Nice. Vart hade du ska också en Cassidy? Där var ju en launchpad till. Tänk på att ni är uppe på berget. Han är 320 Cassidy. Så på West uppe på berget. Nu händer grejer här uppe. Kom inte så långt. Jag launchpaddar för att få kills nu. Ja. Jag hinner ju annars inte fram. Jag hoppade med efter dig. Jävla tråkigt läge här uppe. Åh, de träffar. Ser mig. Upp, Cassidy. Jag går upp anskala. Jag är knockad. Han med. Nej. Nej, han dog 150 bara. Ta en bara skada. Jag kommer. Du är typ själv där uppe i kastet nu. Ja, jag pushar ner istället. Det låter som en vettig idé. Åh, de får ju nästan ner mig i luften här. Jag kommer ju så... Jag tar shaggag. Gör det. Var är du? Här bakom.
Ja, du launchpadar dig iväg eller? Ja, jag hade ingen chans annars. Eller jo, de träffar mig typ. Flera miljarder i luften. Ja, men så missar jag flera gånger. Ja, han är träffad. Han är inte på. Han är knockad. Bra. Ja. Tårna är nere på. Nice. Nu är han på. Det här är lite risky. Fortsätt jag oss. Ja, ah, ah, fan, fan klarar det. Så är det lugnt. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej, det är oss. Nice. Slakt! Boom, diggity! Kommer fler bakom berget här nere? Någon som har healing eller? Nice. Vi är bara som behöver det. Ja, det är vi. Ja, det var mer folk där nere. Ja. Så säger du inget, jag bara slutade ju följa med dig. Ja, du är stormen kommer nu. Jag säger inget när jag skjuter folk. Du kommer dö, Cassidy. Du är utanför dig, Cassidy. Jag ser de sista. Var? North. Bakom trädet, nere vid berget är vi. Ja, jag ser dem. Ja, jag försöker hila. Jag hittade en bandage här på någon ska. Fan, det låg en sniper där nere. Vänta, jag tar. Någon som har mycket life-bullet, eller? Ja, här. Ja, det är borta som är så mycket. Ja, men här, 180. En large bear, eller? Ja, jag kör. Så tar vi dem från två håll, eller något? Ha det! Vart är de, då? De är nere här vid... Ner vänster. Knockout. Nice boys. Ja, oh, jag kom in med 9 kills sen. Jag fick bara 6. 14. Jag fick 9 kills när jag började launchpadda. En stabil etta. Jag räddade Jumbo där i början. Ja, det gjorde du faktiskt.